Jag mår i. Kan in i. Ta med. Jag har uppe i andra. Ta med åt andra. Han har han håller han med oss. Ja, jag nej, då, nej, nej. Och där. Han är då. Är det? Det fem är minus oss 3. Det är bak dig, Gatlutryck. Nej, det är fel.